välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag visa er en uppdaterad version av min morgonrutin. Innan vi börjar med videon får du inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera så att du får upp mina videos i ditt prenumerera-flöde. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Men nu börjar vi med videon. Det första jag gör när jag vaknar är att kolla på någonting på min TV. Men nu vaknar jag upp ganska sent och det är soligt. Så idag så känner jag faktiskt inte för att kolla på någonting precis när jag vaknar. Jag känner också att jag har ganska mycket energi, så jag behöver inte riktigt det. Så jag ska direkt ta och äta frukost. Är två stycken vitbrödsmackor som är kvar sedan jul med ost på och ett glas juice. Efter att jag äter frukost så brukar jag alltid göra min hudvårdsrutin, så att jag tar hand om huden på morgonen, som jag ska göra morgon och kväll. Nu är det dock inte riktigt morgon, den är 11:14, men alltså det spelar ingen roll, jag gör det ändå någon gång på förmiddagen. Så det ska jag göra nu, och jag tänker att vi bara tar en vanlig timelapse när jag gör det. För ni har sett min hudvårdsrutin så många gånger nu. Så för att göra det enklast eller inte dra på det, så tar vi bara en vanlig timelapse. Nu när jag ändå är i badrummet så tar jag alltid och borstar tänderna efter att jag har gjort hudvårdsrutinen. Nu ska jag byta av från pyjamasen, så vi gör en vanlig sån här. Nu har jag bytt om, så jag tog denna fila hoodie som jag har och dessa träningsbyxor från Stronger, och så har jag bara en t-shirt under. Jag tänkte nämligen ut och gå nu här efter, så därför tog jag på lite träningsaktiga kläder. Det här är dock inte någon träningsplagg, men det är kallt ute så man behöver mer kläder, så jag tog på mig denna hoodie. Nu ska jag ta och bädda sängen, för som sagt så gillar inte jag när sängen är obäddad, så jag ska göra det nu. Nu har jag som sagt då bäddat sängen, och nu tänkte jag att jag skulle ut och gå. För att, ja, solen är ju inte kvar. Det är liksom, blir det sol så försvinner den efter 2 minuter. Så den är tyvärr inte kvar, men jag ska ändå ut och gå för att jag känner för att få frisk luft. Så jag ska ut och gå nu och ni ska få följa med. Thank you.
kommit hem och som ni nog kan höra på ljudkvaliteten så har jag inte hunnit upp och hämta min kamera än. Som man kan se här på min klocka så har jag gått 5,39 kilometer och jag gick typ i en timme. Här står det 1 timme och 7 minuter, men jag glömde att stänga av den när jag kom hem direkt. Så jag gick i typ en timme. Jag är väldigt stolt över mig själv. Som ni ser så är det lite apelsin här. Jag tänkte att jag skulle äta en apelsin nu. För att jag blev sugen på det. Jag har mina apelsiner här på mitt rum. Det slutade med att jag tog 2 apelsiner för att jag såg dem och så blev så himla sugen på det. Så jag tog en till. Så nu ska jag äta mina apelsiner medan jag kollar på någonting på min TV. Nu har jag ätit upp apelsinen och det var riktigt gott. Min apelsin, jag var verkligen sugen på det och det var så gott. Nu tänkte jag att jag skulle duscha för att jag blev lite svettig från promenaden, så jag vill vara fräsch. Så jag tänkte som sagt duscha nu och ännu en gång ska jag göra det här. Så där ja! Nu har jag duschat och fått på mig några andra kläder. Så jag tog denna Nike t-shirten och dessa röda med vita ränder mjukisbyxorna. Nu har hela min morgon gått. Till och med så att klockan är 2 på eftermiddagen. Så jag tror att detta visar min morgonrutin. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna vinterlov addition på min morgonrutin. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp så att jag vet att du tycker om denna. Så kan jag göra en vårversion av den senare i vår. Du får inte glömma att prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att just du kommer att kolla på min nästa video. Hej då!